Pantene är ett av världens största varumärken inom hårvård. Det gäller framför allt på hur många marknader som vi är etablerade på, men även hur många konsumenter, hur många kvinnor världen över som använder våra produkter. Jag kan verkligen säga att vi är ett globalt märke. Vi på Pantene, vi pratar i termer av hårhälsa. Om man nu stylar håret så mycket, regelbundet och utsätter det för stress och slitage, så måste man se till att ge det återhämtning, en extra boost. Och vi tänker att kvinnor borde börja tänka lite mer på det här och engagera sig i sitt hår. Och vi vill göra det genom att ställa frågan rakt ut till dem: hur mår ditt hår? How's your hair? Och i den processen, eller det mötet, så vill vi vara en expert, en hjälp, ge råd, förklara, förtydliga, skapa medvetenhet kring just hur ska man ta hand om sitt hår. Självklart generellt så märker man ju av hur man mår på håret, det tycker jag. Och att man, det är betydligt lättare att styla ett hår som mår bra. För att få en snabbkur, speciellt efter sommaren, för det är ett exempel efter sommaren, var håret oftast blir lite torkande. På tanke på att vi använder inte några riktiga solkransfaktorer för håret. Därav tycker jag alltid det viktigaste, alltid, men en av de viktigare perioderna är efter om vi har haft en väldigt torr sommar. Att återfukta med en inpackning. Men även då och då när man känner att håret börjar torka ut sig. Man får inte alltid gå och toppa håret bara för att det liksom känns lite slitet. Man kan faktiskt börja vårda det. För håret idag blir mycket mer slitet. För vi använder mycket mer värmeprodukter som plattjärn och locktänger. Och det sliter fruktansvärt på håret. Jag tror många tror att de har så här väldigt torrt och slitet hår i liksom sig själva. Och så köper de en produkt och så blir det alldeles för tungt på dem. Liksom. För att många tänker så här att ja, men torrt och liksom, de måste vara med i vardagen, de måste vara bättre för mitt hår. Liksom. Men jag tror att många har dålig koll. Fast jag är i branschen och jobbat här länge så blir jag alltid lika imponerad av forskningen bakom. Hur mycket arbete som går in för att formulera ett nytt shampoo eller nya hårvårdsprodukter. Att man tror att det är så enkelt, eller ganska grundliga ingredienser, men den otroliga tid och tankarbete som man lägger ner på att ta fram det här, det är jag jätteimponerad av. Det som jag tycker är väldigt spännande med det här Pantene-forskningen är att man verkligen har gjort något som är out-of-box-tänkande. Och vad jag menar med det är att man har tänkt på forskning, hur man forskar rymd, använder NASA-teknologi, hur man forskar farmaceutiska grejer och bilindustri. Tillsammans med Lund universitet har vi utvecklat en helt ny ingrediens som har aldrig tidigare använts på hårvård. Det här polymeret kallas superpolymer och det hjälper till att ta vårdande ämnen till hårets yta. Med den här teknologin som NASA använder så har vi haft möjligheten att förstå hårstruktur bättre. Men inte bara det, men också hur olika ingredienser, vårdande ämnen till exempel, reagerar med håret. Så att vi har hittat den bästa formulan till olika hårtyper.